Idag ska vi baka för Lucia. Pepparkakor. Peppan är redan gjord, men det är kakorna vi ska baka. Juhu! Helt en trevlig överraskning. Hej Gunilla och välkommen hem till mig och årets pepparkaksbak. Är du inte klok, människa? Pepparkakor? Till Lucia ska man ju baka lussekatter. Eller som jag brukar kalla dem efter min lilla älskade katt Tusse. Tussekatter! Men jag är allergisk mot katter, Gunilla. Det får du göra någon annanstans. Här ska vi göra pepparkakshus och gubbar. Menar du att jag, Gunilla Persson, ska stå här och baka grisar? Det finns massa saker att välja mellan, som gubbar, som hus. Du väljer själv. Då väljer jag tussekatten! Var är gästen, Maria? Gästen? Har du bjudit någon annan? Jag menar ju gäst till att baka med. Den kvinnan är seriöst blåst. Men Gunilla, jag ska ha stjärnan nu. Släpp den där människa! Men jag tog den först. But you are not the star of the show! Jag kunde ha dött av den här. Titta vad fint, Gunilla. Nu ska vi inte bråka. Det här påminner mig om julsång. Men Gunilla, vad gör du? Vad skriker de för? Man ska ju försöka få pepparkakan i tre bitar så att man får önska sig något.